6 rein und fern, glaube ich, auch fahren. Alter, boah, ich hab hier. Oh, yeah! Nice! Yeah! Nein, fein har vært at vi er enn om vi er utkant, vi er utenfor karten. Jeg sa jeg skulle kunne ha med, det er det enda til å kjøre kring. Åh, kolla chatten. Jag dör med A och D-bot. När jag hade upptäckt honom så tänkte jag, då skickar jag dit för... Åh, nu vinner vi. Hej. Ben i bilen. Nej, bara sitta i bilen. Jag sitter. Stå där. Det här gick sämre än vad jag förväntade mig. Vänta en sekund till. Så får jag en till. Där fick jag en till. Så att det är ett spel den här. Boom! Wow. What? Wow! Ja, det kan jag säga som sagt, du blev vägslungad. Wow, nu är det... Vad händer med helikoptern?